jobba med lagkombinationer, det vill säga olika kombinationer av tända och släckta lag, så kan vi göra så här. Att här uppe finns det någonting som heter Layer State Manager. I den så har jag skapat en kombination som heter 1 här. Och om jag dubbelklickar på den, då ser vi att då kommer jag att se alla mina saker här. Om jag går nu till mina lager, och jag kanske vill släcka de här lagren allihopa igen. Så, och så väljer vi lampan där. Så, då ser vi att det försvann allting. Men går jag in på den här igen som heter Layer State Manager och så dubbelklickar jag på 1. Då kommer jag tillbaka till den här varianten igen. Så på det här sättet kan vi spara olika kombinationer av lager. Och det är alltså här uppe. Och den här, när vi klickar på den här rutan här uppe, då får vi möjlighet att spara den kombinationen som vi har just nu. Och då kan vi gå tillbaka till den. Så det kan vara smidigt om man behöver byta mellan olika visningslägen. Ibland kanske man vill se det som var innan och så sen vill man snabbt byta. Då, på det sättet behöver man inte tända och släcka så många lager åt gången, utan man får flera tända och släckta samtidigt.